genere om deze Shadow Dead Space. Ett spel som jag aldrig kört innan, tror mig. Det ligger inte ute fyra stycken andra delar av det här på min kanal. Nej, nej. Vad snackar ni om? Jag tror ljudet är väldigt högt. Vilket det är. Sådär. Det känns som vi har redan varit inne. Det har vi, tror jag. Knysis! Den säger åt mig att... Kom ner på isen. In. Okej, jag kan inte se. Du lugnar du ner dig. Åh nej. Ha. Miss. Han droppar ingenting. Jag tänkte faktiskt inte på något sätt. Något monster kunde komma. Oh, no notes. Oh. Går det att uppgradera den? Nej, det går inte. Vad ska man kunna sätta där? Den gör ingenting. Ja, jag vill ändå ha mer capacity. Capacity eller speed vill jag ha. Damage, självklart. Damage. Man kan öppna den med en power nu. Textslag, det orkar inte göra alltså. Nu blir jag så ovan vid kontrollerna. What? Vad är det för något? Vad är det här för något? Första gången jag dog. Nej. Låt mig byta vapen. Jaha, man kunde skaka sig av dem. De gör damage. Jag kanske ska kunna slå åt dem. Skit. Vad ont de ser. Så. Hej, shop.
Covered on pulse rifle. Give me a pulse rifle. To go shop up for notes. You're on pulse rifle, at a fun. Har jag bomben? Det har jag. Yeah! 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 Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body. What do I have nuts? Video. That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. Okay. Är det där alla spindlar kommer då? Eller så denna head crabs som kommer från Half-Life. Credits. Man får typ 1000 credits. Eller man får nästan 1000 credits hela tiden när man hittar en credit. En credit, jag menar 1000 credits. Vad är det? Vad var det som lät? Okej, det är en sådan. Jag har 12 skott nu istället. Kom igen, väckla ut mina tentakler. Den lever ju fortfarande! I didn't see you were alive. Bra loot. Okej, de är döda. Han var tillräckligt död. Hörru. Oxygen. Vänta, minns det så att det kommer öppnas någonting här inne? Så att rymden kommer? Jag gissar på det. Och ni inte vet vad oxygen betyder, betyder det luft? Vad är nu utan hur mycket pengar har jag nu? Yes! Jag har tillräckligt med plasmakat. Den här ser så cool ut när den är såhär bara... Tackar! Okej. Och det gissar jag på att det är en minigun. Jag undrar varför inte jag testar den så är det bara för att jag inte slösar skott. För att du får inga mer skott. Liksom när du väl köper en sån. Tror jag inte. Nej, det får man inte. Så jag vill nästan inte slösa. Vem tog bort dem? Slog inte jag sönder den här stämmen? Jo, det gjorde jag. Den lagrar honom. Vänta jag. Svär. Vänta jag. Men sen. Där. What? Bugg? Är det? Nej, det är ingen bugg.
en cykel, eller det är en minigun. Så långt du kommit på det här plats. Oh shit, vad är det nu? Åh, det gick på det, jag slog sönder så. Och så kommer jag så här med nödställer. De är bakom mig också! Okej, okay, det är en krypande stubbe. Fast han kan fortfarande vara farlig. Där har vi pulsrons. Nine racks. Där borde jag ta. Jag har inte använt mitt såhär large. Det är nu när jag... Den blir så. Nej. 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 Hello? Hello? Okej. Säg in där. Ja, det ska jag inte gå inte in där. Run, run, run. Är du levande? Not today, sir. Mm. Okej, okay. Han är inte levande längre. That's all I gotta say. Och du kröp upp där. Wow! Nej, varför? Skjut honom! Kom igen, Isaac! Oh shit! Förut. Vad är det för fel på henne då? What? Och sen tog hon självmord. Det är ju någonting som styr den där. Okej, okay, jag saver här. Och sen kollar hur långt jag spelat in. Spelat in i 14 minuter. Okej. Okay. Vi kan fortsätta en liten sak till, tror jag. Oh my god. Okej, okay, de där suger det. Skjut inte er så där när jag ska sätta mig. I alla fall inte idag.
köttat in. Ganska mycket också. Hejsan! Vad är det där? Den gjorde så han började leva. Oh shit. Det var den där lilla snubben som gjorde allting. Jag får ändå avsluta här. Så tack för att ni har kollat. Och gärna. Vad heter det? Kommentera om ni vill se mer Dead Space. Nu kör jag med fast och mus. Fast nu gör jag inte den. Nu kör jag med kontroll. Tack för att ni har kollat. Och hej då!